Hej god vänner och välkomna tillbaka till min livsresa. Idag har vi den 24 november minsann, en månad kvar till julafton. Jag tog en bild här vid mitt arbete, man ser huset i bakgrunden. Och den här kallar jag ju för hägring, såklart. Kör vi? Jag sitter här och funderar. Vet inte riktigt vad som är upp och ner. Kanske spelar det inte någon roll. Allt brukar ju ordna sig till sist. Jag ser mig själv i vattenytan när jag söker efter besked. Belöningen min hägrar. Jag avstyr all min tidsbrist. Så kan det vara, och vackert var det, och det sitter en häger mitt i bilden. Fantastiskt vackert. Tack för att ni kikade in idag. Ha det gött. Hej hej.